Okay, jag, jag möter dig på gatan. Jag, är, jag heter... Kan du komma på ett, res, alltså ett respektingivande mansnamn på en man som är 75 bast? Han har Söder. jobbat på... på... <laughs> <laughs> ja. Det är ett stabilt namn ändå, är det inte det? <laughs> det är rätt. Ja. ja, man kan inte vara ostabil och heta Söder. Nej, nej, det fungerar Sören kommer fram till dig, han ser lite barsk ut. Du ja. ser att han liksom, du har något att bevisa för Sören här. Så frågar han, ja vad jobbar du med då din jävla pojkvasker? Ja. Vad, vad fan säger du då liksom? Du vill ändå ge en lite cred så han tycker du är lite cool liksom. Uh. Jag brukar säga först att jag faktiskt jobbar som en sak som heter streamer på Twitch. Och då får man ju alltid frågan, vad fan är det ungefär? I alla fall, ah, just kanske framförallt från den äldre generationen. Men mm. herregud, även de i min ålder för den delen. Det är många som inte har koll liksom. Uh, och när jag, för, när, när jag försöker förklara det. Uh, nästan alla i universum vet vad Youtube är. Så jag brukar ja. försöka ta den parallellen och säga att ja, men jag är ungefär en youtuber. Men den största skillnaden är att det jag gör är live och inte redigerat. Eh, och sen om de fortfarande inte förstår så brukar jag, som sagt det här är väl framför allt för den äldre generationen. Eh, då, då brukar jag ungefär säga att jag har min egna tv-kanal, fast på internet. Jag tycker, jag tycker att den är ganska så här, vettig ändå, för då, då, då förstår de ändå ungefär hur jag, hur jag menar. Ja, den är bra, jag har ju sagt med podd att man, att man har en radio-kanal. Ja, ja, exakt, radiokanal. Jo, som, det förstår jag. Ja. För det är ungefär det var det är. Och det är ungefär det som jag har också. Men det den det enda skillnaden på mig och en tv-kanal är att jag har inte det här händer de här tiderna och det är exakt de här tiderna jag är live. Utan det är väl som Nej. en tv-kanal som är lite mer flytande ungefär. Och så har du ju någonting som, som... Också är en av orsakerna till att, att just streaming och podcaster är så stort som det också, det är att du har inte tio personer som står runt dig och, och sprutar vattenflaska på dig om du säger något konstigt eller du har inget manus. Ja, men... du, är ju, du är ju din egen producent och du, är är du sköter din egen jobb liksom, så det, det, det är rätt det där. Och det där. Det hotar ju också hela den här traditionella modellen med media och underhållning mm. ganska mycket ja, liksom. Ja, herre, jävlar, hur, hur, ofta, hur ofta sitter du och kollar på tv? Så aldrig, aldrig, jag Nej. har inget tv. Jag köpte ett hus för två år sedan. När jag flyttade mm. in i huset så jag tog inte ens ett kanalpaket. Nej. Vad ska jag göra det för? Jag har Netflix, jag har Viaplay, jag har ditten, jag har datten. Ja. Alltså, ja, alltså, det behövs inte. Nej, det har, det har inte vi här heller. Och det är Nej. rätt skönt faktiskt. Ja, men det blir så. För, och jag menar, herregud, vanlig traditionell media, de känner ju sig hotade. Såklart, mm. med, med all rätt på sätt och vis. Det är bara att kolla hur mycket allting som där har gått ner på sistone. Just med tv-tittande till istället mm. streamingtjänster. Just det. Um, och det jag gör är ju, kallas ju att streama. <laughs> det, ja. det är ju också en stor del. I stället för att folk sitter och kollar på en kanal eller något sånt där, sitter de och kollar på en streamer. Som de till och med och det, kan prata med samtidigt. <laughs> det, det är också, jag har läst lite om det där, alltså det att, alltså de här stora mediehusen. Det, det, du, du kan ju också tänka dig att du har varit i den skolan i 20 år. Du har liksom kämpat dig ja. upp till rep reporter i 20 år. Mm. Du har tagit all skit, du har slickat över för cheferna. Nu sitter du där och så sitter du någon jävla dåre och spelar dataspel och skriker liksom. Och så har, är det mer personer som tittar på den än på dig som står där liksom. Ja. Och, alltså, och, det, och det suger ju. Alltså det är ju inte något mer. Jag har för man honom ja. Ja, jo, jag för honom. Men alltså, jag, alltså det, det suger på många sätt och vis. Men det är också det som jag tänker på som streamer. Jag menar varenda, varenda jävla månad, den här shitshowen som jag brukar kalla min stream. Varenda jävla månad, den på något sätt går runt rent ekonomiskt. Men det, det känner jag ändå som en bra månad. För, för jag menar. För just det, är det som du säger, jag alltså, som sagt, de har hållit på i 20 år med det. Eller ja, 20, det här är ju fan 100 år egentligen om vi ska vara mm. ja. mm. um, Men sen, det tar ju slut. Och man vet ju ja. aldrig. Vem vet, Twitch kanske är en fluga. så det har hållit på ett bra tag nu. Och det, har, det ser ju inte ut att gå ner någonstans. Men you never know. Hur, hur hårt skinn måste man ha för att sitta där du gör en kväll? Mycket hårt. Alltså när jag började streama, det är streamers som bara försvinner. De pallar inte med. Du pallar inte med trycket. Du måste ha skinn på näsan nu, överjävligt. Och det är inte alltid att ju mitt skinn räcker heller. Hade du det innan du började eller fick du det eller hade både och liksom? Uh, det, alltså, det har ju blivit, det har blivit hårdare, det har det blivit. jag hade nog ganska mycket till att börja med. Fast alltså, det är många som börjar streama och sen bara fucking hell, det är så här jobbigt där. är. Det är så här tungt. Alltså, för... Men sure, det, det är ju inte fysiskt tungt, men psyket, alltså det får ju smälla hela tiden. Alltså det är ju varenda det, det, det är ju värre. stream. Det är, värre. det är Det är Det varenda stream någon kommer in och säger, vad fan, vad gör du din fula, feta fitta? Varför sitter du bara här och inte jobbar för att skaffa ett jobb? Vad gör du med ditt liv? Bla, bla, bla. Alltså det är ju dagligen. Och jag menar, jag tror inte riktigt folk fattar det där. De var, ja, men vad fan, det är bara ett troll. Jo, jo, men det händer liksom. 40 gånger per dag. Mm. Fatta själv att få de orden och det beteendet 40 gånger per dag i sex års tid. Det krävs. Det krävs psyke. <laughs> och det är ju därför så många slutar. De säger fuck det shit, jag orkar inte mer. Jag får för lite pengar för att det här ska vara värt liksom. Mm. Uh, och det är så det är. Fy fan, fy fan. Det du målar upp där, du vet, det knöt sig i magen på mig när du när du sa det där. Mm. Det är också. Förstår man liksom lite instegs basic psykologi så förstår man att... Alltså, det, man skojar lite om det att... Det, det, åtta komplimanget tar du för att väga upp en negativ sak. Liksom. Ja, men visar det är det som är saken. Och alltså, ja, men Det, det är som är så jävla lätt. För menar, det, oh, det, det, det är också det som är saken. Framför sagt, när man har en dålig dag, vilket man har mm, ganska ofta. Mm. Det är ju då det är framför allt. Jag, jag har ett sånt jävla bra community. När, när jag verkligen behöver, då ställer de upp. Men det är fortfarande det här liksom att det kan räcka att... men även fast jag vet ju att det är ett troll. Förstår du vad jag menar? Jag vet att han vill mig illa. Alltså han vill att jag ska få en reaktion. Men, men det är ju så här att har jag en dålig dag, en kommer in och skriver någonting som liksom kan bara trigga igång en. Då räcker det. Det spelar ingen roll om 50 stycken andra säger något positivt. Den där negativa saken ligger kvar liksom. Och... Ja, men den ration funkar så i våra psyken ja. liksom. Jo, alltså, det, är, det. Exakt. det är åtta mot en. Mm. Och det, det är, ska man lyssna på forskning och säga. Ja, men det, ni är programmerade så för att du ska vara omtyckt. Liksom. Mm. Mm. Så att du hela tiden ska motiveras i ditt beteende mm. att, att, att folk ska tycka om dig. Liksom. Mm. Så det, där, det, där är mörk, det där är riktigt jävla mörker. Alltså. Ja, det är mörkt egentligen. Alltså. Oh, men, alltså, men det är ju det som är så jävla löjligt. För, men vad fan... Som streamer eller youtuber eller alltså fucking jävla vad fan är det vad fan kallas det? Influencer. Det jag hatar, mm. det är det ord jag inte gillar, men skitsamma. Som influencer rent generellt. Jag menar fan, man, man blir så jävla van att bara ta skit hela jävla tiden. Och... Jag kan tycka att det är ett ganska dyrt pris att betala faktiskt. Ja, det är det. Ja, ja, ibland så. Är det mm. så att, och det, jag tror att också det är det, det som Orb snackar om och som jag också nämnde tidigare, just det här med att Ibland så här bara, man vill bara lägga sig ner och bara, nej, fan, lägger mig bara här och bara dör ett tag liksom. Ja. Framförallt när det har varit, det räcker att ta det liksom en dålig dag, sen kommer det någon dryg jävla fitta in och bara, bara är det en dryg fitta, det kan räcka liksom. Det behöver inte vara mer än det. Har du, du ändå som har sett så mycket av det här och du har sett mönster, du, du har så pass mycket data i huvudet liksom när det kommer till det här beteendet att du kan nog skriva en bok om det snart, men har ja. Ser du framför dig hur den här personen ser ut när, den, när någon skriver sig? Vad är det för personlighetstyp? Alltså, du, jag, det, det, har, det har jag. Det, alltså, det, det, det som jag... Fan, vad jag tänkte jag på? Jag tänkte på en skitbra sak. Ja, eh, ah, gud, jag kommer inte ihåg. Skitsamma. Men alltså det, det, det är allting. Folk tror att det är liksom 12 till 18-åringar. Mm, Men det är mm. så många gånger det är vuxna, vuxna människor. Det är så många gånger det är det. Man, man kan inte... Man blir nästan så här, så här förvånad varje gång liksom när, det, när man får reda på att den här personen så liksom se, sitter och säger alltså sinnessjuka saker. Saker personen aldrig någonsin skulle våga säga till mitt ansikte. Mm. Och så får man reda på att ja, den, här, den här personen är 33 år gammal. Liksom. Alltså det, är verkl... men... alltså det, det är vanligare än vad man tror att de är äldre än yngre. Jo, men det, det resonerar också i mitt huvud, för om du tittar bara på klimatet på Facebook, liksom, där det ofta ja, men, hänger äldre. Här, det är fan medelåldersmän nu. Ja, och de, de, de kan ju skriva vad fan som helst, fast ja. de bor grannar. Liksom. Ja. ja, men Det är ju internet, det här är inte på riktigt. Eller? Eller jag, vet inte hur, hur... jag tror våra hjärnor skapar någon distans. Alltså, det är en skärm emellan, vilket gör det grönt ljus och mm. köra bara. Liksom. Det, det är den enda förklaringen jag kan tänka att, att det blir på att låtsas för oss. Mm. Man ser inte att det är en riktig person. Liksom. Jag vet inte. För vissa är ju onskefulla rakt ut i fingerspetsarna. Liksom. Mm. Har, du, har du varit ut för... Äh... Alltså, om, om vi nu tänker att... Det finns ju en baksida av offentlighet, liksom. Det finns, om, vi, om vi bortser från att, från att folk kan tycka att det är okej okay att skriva att du är ett jävla fetto, liksom, vilket är helt sjukt i huvudet, om du frågar mig. Det är en ganska tydlig baksida. Men hur är det med människor som kanske gillar dig lite väl mycket, som kanske har lite fel i, i, där uppe i planeten? Ja, liksom? Eller, har, det så. Finns det andra jag, baksidor jag, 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 på valet offentlig. Här tror jag att det är, om jag generaliserar, men en generalisering jag tror är väldigt sann. Mm. Och jag nästan vet att den är sann. Jag, jag tror att tjejer framför allt har det mycket värre på den fronten. Mm. Det har de. Killar som är på lite mer och gör lite konstiga saker. Så jag har väl haft några. Jag hade en snubbe liksom som kom hem till mig och satt utanför mig och trodde att jag skulle öppna upp dörren. och Släppa in honom liksom. Ja, det, något sånt. Det, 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 det är ett bra exempel på ja, något som är lite. Ja, det är ju liksom så här. Men just det var också en jävla ung snubbe. Jag tror inte han var typ mer ja. än 14. Så menar, det, det kan också vara Nej. det. det är så här, typ. Just det. Det vet ja, man men... Gå hem till sin hjälte liksom. Ja, men det var lite grann så. Det var kanske möjligtvis. Uh, men så jag, jag, tror, jag tror att det var ganska lugnt. Jag tror man har träffat galna jävla personer som är helt jävla Men fan, de är inte mer järndöda än vad en annan är. <laughs> så, det, det, det är väl det som är saken. Jag, jag, jag tror nog att tjejer har lite svårare där. Uh, det är ju ja. en, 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 en streamer som uh, ganska nyligen, det var en jävla massa skriverier. Jag var inte jätte med i diskussionen, men jag vet väl ungefär det, det breda hela liksom. Och det var ju... En streamer som heter Sweet Anita. Du kanske vet vem det är? Hon har Tourettes syndrom. Så... Ja, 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 ja. ja. Mm. ja. Så hon har väl Tjockren. blivit känd liksom på grund av det. Och jag tycker att det är bra ändå. Jag tycker att hon är kul att kolla på och så vidare. Så det är ju inte liksom bara att hon har Tourettes som är saken, liksom, utan en intressant höst, tycker jag. Men alltså, men där var det ju att hon hade ju for real fått en stalker. Alltså verkligen stalker, stalker som Mm. Liksom gick hem till henne, knackade på, stod där i flera timmar utanför. Hon hade ju typ, så alltså jag är lite dålig på att läsa, men jag har för mig att hon till och med hade försökt fått ett besöksförbud, men inte ens fått ja. igenom det för att polisen bara, nej men det gills typ inte. Eller något. Såhär, nej, nej nej, nej, så jag, nej, nej jag tror Precis. att det är en mycket värre sak för tjejer rent generellt. Jo, men det vet jag. Jag snackar med tjejer som, alltså i träningssvängen, det blir någonstans, postar du en bild på någon kroppsdel så är det öppet för, för män att bara skicka kukbilder till dig liksom. Ja. Det, det är så här. Då Får man inte göra det? Sit... Har jag gjort fel? Du får definitivt göra det. Och om du tar dem... Det där var alltså ett skämt du... för er som inte vet vad det okay. Du lägger mobilen på golvet. Och ja, ställer alltså dig... står man bara där. Ja. Men jag har ju så jävla mycket pungkukor, kommer ju inte sticka fram. Ja, men det, då blir det en bättre bild. Ja, liksom. det är sant. Det är sant. Ja. Okej, okay, men du har inte råkat ut för det där, alltså baksidan av att folk kanske vet vem du är liksom på det sättet? Alltså, det är sure, det under... sure, jag har ju haft folk som har liksom, jag hade ju en gång riktigt problem, jag vet inte alltså, liksom, det, det låter lite löjligt egentligen och är väl det på ett sätt och vis, men det var ändå såhär drygt och det var ändå, ah, skitsamma, jag, jag förklarar. Eh, eh, det var folk som beställde hem online-pizza till mig. Jättemycket, flera gånger på rad liksom. Och jag sa, och då tog de ju kontantbetalning. Det är det som är saken med det hela. För då kommer de med pizza. pizzorierna kommer hem till mig. Här har du fem stycken pizzor. Det blir 500 kronor. Och jag liksom bara nej. Jag tänker inte betala det här. För jag personligen har inte beställt det här. Och jag menar. Det enda som blev i slutändan var liksom att. Det var, det var ju lite jobb för mig. För jag försökte ju höra av mig till onlinepizza. Men nej, de kunde inte. De säger att de sparar IP-adressen. Men nej, det var tydligen bullshit. För de mm. sa att de inte kunde se vem som beställde. Så man bara okej, okay, coolt. Ja, äh, och sen, för jag sa ju bara bannade den IP-adressen då liksom. Men nej, det gick inte. Och, och så alltså, försökte jag ju liksom ringa till pizzerierna, bara, Men jag kommer aldrig ta kontant kontantbetalning. Men det gick inte liksom det. heller. Nej. Förstår du? Sen blev det en jävla massa skit. Sen blev jag faktiskt, jag blev faktiskt bannad <laughs> från online-pizza. Alltså, det kanske var det bästa, bästa som kunde hända då. Alltså ja och nej, jag vill ju använda <laughs> en pizza. Men du förstår jo, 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 jo. Jo, jo, men, men... Men, men sure, det väl det, det, det liksom en dryg sak. Och jag menar, men, och jag, jag skiter egentligen från, mitt, från min synpunkt där. Alltså jag tycker att det bara fittiga är ju för att, menar, massa mat gick till spillo. Och framförallt ja. pizzeriorna var ju de som faktiskt gick back på det här. Och ja. det är därför jag blir arg. För liksom, det var ju flera tusentals kronor i slutändan. Och massa mat. Jag gillar inte att kasta iväg mat. Så vad fan, det liksom så här, för det är ju inte pizza de kan liksom sälja vidare till några andra kunder. För framförallt då det var typ så här jättespecifika, Va men de har tagit typ alla ingredienser så den kommer ju smaka skit. Ja men du förstår liksom såhär, mm -hmm. ja. Ja så det, nej äh, jag vet inte, fan, jag tyckte det bara... Det, var men typ, det där... typ det värsta på sätt och vis jag har med om. Ja men, men alltså det du pratar om där, det är ju inom samma kategori av övergrepp fast det är annan nivå som swatting till exempel. Ja, ja exakt, exakt. För, för det är ju det är en markering på att jag vet var du ja, bor. Ja, ja, ja. Liksom. Så sen, det. Kan du förklara swatting för, för människor som aldrig har hört det förut? Ja, swatting är väl någonting som framförallt och framförallt allt hände, inte händer längre mm. i USA. Har hänt typ en eller två gånger tror jag i Sverige, eller där, men det är oerhört ovanligt. Det är kort och gott en tittare som väl inte gillar streamen, ett så kallat troll ringer in till polisen och säger att hej, jag är kidnappad. Den här personen på den här adressen håller mig kidnappad med en pistol. Eh, kom. Och då kommer de. De knackar ner dörren, bara springer in och sen eh, gevär och hela skiten och ja, that's it. Men sen får de ju såklart reda på att det inte är någon. Men det är ju till exempel, jag tror att det är två eller tre streamer som har blivit dödade på grund av det. Alltså, det där är det så. Ja, det är sjukt. Det är galet. Och de har ju blivit Alltså jag har för mig till och med att de, alltså de två, två första har jag för mig inte ens fick något straff. Har jag för mig. Nej, nej. Fast de till och med jag, jag, jag känner till ett case ja. där han inte fick något straff. Exakt. Uh, för att det var liksom skoj. Ja, det var, det var nytt. Det var ingenting som hade hänt förut. Så mm. han, han, jag skulle säga att det är han som har dödat honom. Ja. ja, det är klart det. Ja, det är klart det. Och han kommer helt och undan, helt och hållet undan med mord. Men sen var det väl på tredje fick ungefär hårt straff. Alltså han fick, typ, menar, han fick typ 50 år eller något sådär. Fan ja, jag. Så men... jag drar det här ur röven, det, kan inte alls, det behöver inte stämma. Men men, nej, nej, men rätts rättssystemet behöver anpassa sig ja. liksom och hitta... Uh... Och sen dess har väl typ swatting mer eller mindre avslutats. För att folk kom på, oj, jag, jag, konsekvenser och så vidare. Just det. Ja. Nej, det, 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 var, det är det, det, det liksom... lite tråkigt just med det här. Som sagt, nu kan inte jag jämföra mord med online-pizza, men... Det var ju det som var lite antiklimatiskt, anti alltså för att det här med onlinepizzan, men så det löser sig i slutändan. Men den som gjorde det, jag vet ju fortfarande inte vem det är och han fick ju liksom ingen straff överhuvudtaget. Så det enda som hände var att framförallt allt pizzerierna, jag, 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 jag fick lite sämre bekvämlighet. Det var väl typ det värsta mm. för mig liksom. Men framförallt allt pizzerierna gick flera tusentals kronor minus och sånt där. Och det är det som ja. jag tycker är lite så här. Kast. Och du, du måste också stå och hantera den här situationen som inte är så jävla kul. Ja, här det, det är kommer. klart det inte var kul, för jag menar vad fan, jag sa ju till varenda jävla pizzagubbe som kom bara, nej mm. men vad fan jag har inte beställt det, ta bort mig. Men mm. ja, det, det var svårare. Jag hade en kompis en gång, detta är kanske tio år sedan, det var när, eller det var när Playstation 3 kom. Ja mm. oh, fanns mm. mm. Tio år sedan, oh, oh. ja. Det kändes så han... fel. Jag bara ja, Förra året, vad snackar du om? Ja, men det är kanske tio år sedan. Nästan, så. Mm. Då la han ut en Blocket-annons där det var typ en konsol och fyra spel. för, Det var inte så här 50 spänn, men det var så här 3600 Det var ändå så här. Det stod det så här spelet används två gånger. Det var så här, fan, det här är ju ett sånt jävla kapen liksom Jag blev nerringd. Alltså, jag, jag, jag var ute och så kom jag tillbaka och så hade jag typ 70. Det missade samtal på min telefon liksom. Jag bara, vad fan är det här? Ringde upp någon, han bara, ja, Playstation 1. Och jag fattar ju ingenting, ja. så jag försökte förklara. Så alltså, märkte jag att folk blev förbannade på mig. <laughs> jag, har ju ta, jag har ju tagit upp deras tid där, de har ringt jo. och har jag lurat dem? Alltså man... Mm, ja, så är det jag, jag, Det blir också så här, han, han berättade för mig sen, att har du ringt något? Jag bara, du, det här är... Det här är inte kul liksom. Jag, ja, nej, nej. Får, inte, jag får inte stopp på det här. Du måste ta bort den. Och då hade det gått tre dagar liksom. Ja. Jo, men Sen, är det ju äh... samma sak som hände för mig med pizzorna. För med, det ja. är det ju samma där. De var ju arga. Vad, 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 kommer Vet... du att betala? Vad håller du på och snackar om? Här har vi gjort de här pizzorna. Här har vi åkt Exakt. ut med de här pizzorna. Vi har gjort det här jobbet. Nu är det din Vet... del av uh, the bargain liksom. Vet du hur jag hämnades på han? Det här är jag ändå lite stolt över. Ja, det har kommit intresse för psykologin. Det var så här, okej. Okay. De flesta som, som, eller många som blev upprörda på mig för att jag sa att det var att det inte var på riktigt. Och det var ändå vissa som fattade direkt, det, för det var unga människor. Oh. Jag, jag satt där och tänkte, vilken produkt kan man sälja? Om jag ska lägga upp annons med hans nummer, där köparen kommer ha minst Enkelt förstå att förstå. Han. Ja, exakt! Jag bara, traktorer, traktordäck. Och så hittade jag någon sån här gammal trakt, traktorsläpkärra. Hittade jag någon så här, jag bara googlade fram någon. De brukar kosta 70 000 så jag för 40 tänkte jag. Han kanske får en tiondel av mina samtal. Men han kommer få prata med så jävla stöniga gubbar. Så ja, skitsamma, det var jättekul. Han fick, han, han fick typ åtta samtal och liksom. Ja. Så det är, Man måste. Alltså du, du, får ju inte den där. Du får ju inte hämnas. Liksom, nej, <laughs> exakt. Ju, men, ja. ja, men det är lugnt. Jag lever nog i slutändan hoppas jag. <laughs> hur. Hur mycket värnar du själv om din liksom anonymitet och privacy? Och är det något du tänker medvetet på ofta liksom? Alltså, jag, jag, jag tänker väl på den ibland, men. Jag vet inte. Jag brukar säga att det är svårt att försöka vara anonym med det här jävla jobbet man har. Jag menar, ja. min adress är inte hemlig, mitt telefonnummer är inte hemlig. Nej. Liksom, ja, fan, vad ska jag göra? Sure, jag, jag har några idioter som ringer ibland, och det är väl som det är liksom. Fan, men, uh, jag tycker på något okay. sätt så känns det... Jag tänker lite grann så här också. Om det är någon som liksom... Vill försöka leka cool att den personen har hittat mig. Då är det inte mig de försöker hitta för jag gömmer mig inte. <laughs> ja men du förstår inte grann jag tänker. <laughs> ja, ja. Så, då like, good du... job retard! Ja, ja exakt! Fan du lyckades googla mitt namn. Fan ska du ha en jävla banan eller dum jävel. Jag menar liksom såhär. <laughs> jag tror nog att de, om de liksom vill ha den pay-offen. Så är det ju förmodligen att de går på någon som är hemlig. Som har hemligt nummer. Som har hemlig mm. adress. Och då, då får de ju som sagt liksom en... Åh, oh, fan vad coolt. Jag lyckades hitta den här och beställa det här. Eller ringa det här. Alltså, Just det. det känns inte. Och, så, och än en gång, jag har trots allt ganska gammalt community. Som sagt, det är typ bara 20-plussare. Oftast är de ganska lugna. Också som jag sa i början, ibland blir man förvånad över hur idiotiska vissa faktiskt vuxna är. Men, mm. Men kanske oftast, framförallt när det kommer till sådana där lite så här mindre bus, då är det väl oftast lite yngre. Ja, men folk ringer till dig och pratar. Typ... Ja, ja men exakt. Alltså typ något sånt där eller ja, försöker. Ja, men som, som, som han som var ung och kom hem till mig liksom. Det kan ju vara något sånt Just. också. Ja.